Yeah, spare safe, boss, spare safe. You're alone, you're alone. Ah, nej, det här. Nej, det är det ju. Okej, vi väntar alla. Go, baby. Han lever, han lever, han lever. Var är han? Nej, det är inte. Nej, nej! Oh my god! Om du nejdar med dig, alltså. Känns bra. Är det Kevin? Jag är till höger, jag är till höger. Alltså, färdig. Skjut, för troll! Fan. Jag tror jag fick en. Jag fick en, Kevin. Nej, han lever, han lever! Fler då? Visst, du, du. Bara kastan, bara kastan. Ja, du nejdar fucking fler, alltså. Fast, du nejdar här.